The Voice Kids kommer att börja på Nelonen klockan 7 den 1:a i 9. En av coacherna där är Krista. Hej Krista! Äntligen här igen! The Voice Kids! Du sitter nu på andra sidan än vad du är van vid. Ja. Hur känns det? Det är ju häftigt. Men att nu först egentligen inser jag hur svårt det är att sitta på den där sidan, sitta i den där stolen. Att, att lyssna om de är bra eller dåliga? Eller vad? Ja, för att man tänker ju så när man sitter hemma i soffan och tittar på TV att varför svängde de inte på den där och varför svängde de på den där? Och, liksom. Men du blir nog dina öron blir ganska trötta och du sitter flera dagar i sträck och hör på hundratals barn. Ja, att du ibland liksom, ja, man blir lite knäpp. Känner du nu att du svängde kanske i onödan för någon eller att du inte svängde när du borde nu i efterhand? Nej. Jag är en person som aldrig ångrar någonting. Och som jag sa, då vi pratade lite här off-cameras lite tidigare, så jag söker ju personligheter till mitt team. Jag vill inte bara ha den där fina könsången, jag vill ha någonting annat. Jag vill ha lite personlighet, jag vill ha lite roliga, crazyga barn, och det kan man höra. Man kan höra det i rösterna. Hey, vi ska kunna ta och göra ett litet test och se att om den här känslan också kan förmedlas. Inte live, utan kanske via band. Tänkte om ni skulle sjunga, det skulle vara jätteroligt. Sjunga! Så du vänder dig för Pesky. Ja, det var en känsla. Vi har tagit från några så här gamla klassiska barnprogram, för det är ju så här, folk gnäller ju alltid. Varför ska barn alltid tävla nu för tiden i TV? Ja. Men man har ju gjort det jättelänge. Exakt! Det liksom... Vad jobbar folk om? Det har vi ju alltid gjort. Utnyttja barn. Och vi har valt tre klipp och vi ska se om du vänder om dig när du gör. Så du får sätta dig så där och vi ska kunna köra äntligen med det första klippet. Oh, nej, kom, hon... Jag svänger på det! Vilken söt nos! Nadia Lindemann som sjöng Kesävi, det här från Tenavata i början av 90-talet. Hon var bra. Hon var bra. Hon sjöng bra och sen hade hon en personlig röst. Och så blev jag glad jag svängde om för hon hade filis. Hon körde sidosteg och hade en häftig look. Men det märkte jag när jag tittade igenom så här gamla Tenavata-klipp. Det är en massa barn som har sjungit jätteallvarliga så här vuxensånger. Ja. Så här typ Katri Helena och sånt. Ja. Hände det också i ert program? Visst, det kom lintuja laulu ibland då, sådär. Hej, vi tar nästa genast. Du får vända om det igen och sen tar vi klipp nummer 2. Ja. Kommer hon att vända? Ja, jag svänger! Gud, vad söt! Vem är det här? Hon heter Irene och hon är så liten att hon hade inget efternamn, tror jag. Nej. Men det här är det här programmet som kom för länge sedan, alltså på finska, Lapset laulavat lapsille. Det här italienska, med stora barnkörer och just så här små brandsläckare. Okej, okay, så hon gick direkt vidare. Okay. Ja, ja, och för hon var bara, och nu blev jag så glad för hon var så söt. Och sen tar vi ännu en sista, ett sista klipp ännu. Det är klart jag vänder! Kristoffer Romberg! Känner du igen honom när han sjöng? Han vann ju över mig i någon tävling också någon gång för länge sedan. Nej, jag svänger inte på dig, Kristoffer! Man får inte vända väl tillbaka. Nej, det får man inte. Men jag gillar skjortan, måste du säga. Absolut. Skulle han ha varit i ditt team, liksom? Japp. Vet du vad, en sak som jag funderar, liksom, här börjar du härja och greja och liksom, i reklamerna har sett, bli inte unga skrämda för dig, liksom, all kärlek. Alltså vissa blir faktiskt, att det vänder om, och sen till exempel om någon är så där söt där som den där tjejen var, då kan ju bli helt så att jag bara springer upp och kramar henne och blir helt galen och bara börjar röva bort henne. Och... Sånt som barn tycker om alltså. Ja, men alltså att jag blir så ivrig och sen säger jag att okej, nu måste jag hålla tillbaka lite. De blir ju skrämda, de blir rädda för mig. Vad säger producenterna om det här? Nej, no, ibland var det ju så där, Krista, att du måste akta så att du inte blir för hyperaktiv. Men ja. Tusen tack för att du kom hit, Krista. Tack.